Okej, så hallå där igen. Här är jag, Emma. Och jag tänkte göra en video idag igen. Nu har jag fått ett stativ, så jag har satt mig någon annanstans där det är lite, eller det blir lite bättre ljus här, tror jag. Så att kvaliteten blir bättre, för jag tycker det ser lite suddigt ut. Och jag har en kamera som ska filma i full HD. Så jag hoppas att det blir lite bättre i det här ljuset. Och jag hoppas att jag har satt kameran rätt, för jag kan inte se mig själv någonstans här. Jag kanske borde skaffa en filmkamera så jag kan vinkla en sån där display så jag kan se mig själv också. Eller jag har en sån kamera, men alltså den är ju rätt gammal, men jag vet inte, det kanske funkar också. I alla fall, det blir en hal idag igen, för jag har så mycket paket. Jag har typ 3-4 paket på väg på posten, och så har jag 2 paket här som jag behöver hålla. Så jag kör ett av dem nu. Eller jag kanske kör 2 beroende på hur mycket. Jag kommer inte ihåg. Här från Style Pit. Jag kommer inte ihåg hur mycket grejer det är i det här paketet. Så det kanske blir en väldigt kort haul. Jag hoppas att det är bra vinkel, som sagt. För jag kan inte se det själv. Då börjar vi då här i lådan. Då börjar jag ta någonting. Och det här är nagellack, vad jag kan se. Så här. 3 nagellack. Om ni kan se, om ni fokuserar, jag vet inte. Så. 3 färger från Max Factor. Och det kostar 59 kronor bara. Så det tycker jag var väldigt billigt. Och den heter Gammelrosa. Ja, jag vet inte. Så ser den ut. Yes. Sen nästa är ett par trosor. Så ser de ut, bara vanliga svarta trosor, och de är från Sprit, eller jag vet inte hur man säger. Nej, Sprit kanske de heter. Och här står det originalpriset, och det är 149 kronor. Men jag har inte köpt dem för det, för jag köper allting på rea. Och de, jag köpte dem för 109 kronor, så jag sparar en slant på det. Ja, inte jättemycket. Så. Nästa sak är ett par trosor också, och de här är från DKNY. Och dessa trosorna kostar 59 kronor bara. Och ja, just det, får vi se storleken. Det är storlek 36 på dessa. Och står inget originalpris här, men så ser de ut. Sen så har jag en eyeliner från Max Factor, och den var otroligt liten. Jag har betalat för den här lilla. Ja, jag hoppas att den var billig. Mm. 69 kronor. Ja, den är en sån. Den är inte stor. Jag antar att jag får öppna den här upp. Åh, den här ser riktigt liten och smal ut. Det är en sån jag nog skulle behöva faktiskt. Nästa här är Christina Aguilera deodorant. Och den kostade 69 kronor. Det var inte så dåligt pris. Vi luktar på den också. Jag tar bara här. Mm. Den var gott. Mm, den kan jag rekommendera. Nästa så vet jag inte vad det är för något. Det var en kjol. Och det är från märket Jacqueline de Young. Jag vet inte vad. Och originalpriset på det är 139,95. Svensk pris. Men jag betalade 99 kronor.
Så jag känner ju lite grann på det i alla fall. Jo, fint. Vi ser. Och sen nästa var till nagellack från Max Factor. Max Factor. Glossy nails up to 7 days. Ja, det var där. Ja, det kan ju sitta kvar lite grann efter 7 dagar antar jag. Så ser den ut. Ja, jag vet inte vad jag ska säga om det. Det var helt okej. Och priset på den var... Det var nog den som hette Gammelrosa. Det var nog den som kostade 59. Ja du, om jag ska vara ärlig så... Har de skickat med den här smakprov kanske? För det står inte med någonstans. Esprit Trosa, Max Factor, Eyeliner, Max Factor, nagellack, den Gammelrosa där. Christina Aguilera, Chip, ja det var inte på mig. Trosa från DKNY och Jacqueline. Alltså, ja, nu har inte jag riktigt läst. Har jag fått det här som extra varor? Eller har de lagt i det i fel paket? Det står ingenting om det, så jag fick den här gratis. Yes. Och här har vi en Chic Monday tröja och jag vet ingenting. Är det ett märke? Är det bara någonting som folk vill ha som text på sin tröja? Nej, det är ju ett märke. Ja, det här känner jag igen. Den dödskallen. Men jag har aldrig haft någonting av det. Det ser ut som en killtröja. Yes. Och över min döda kropp står det Stockholm. Stockholm. Bleh. Nej, jag bara skojar. Stockholm är helt okej. Där är inte jag ifrån. Och den här kostade 69 kronor. Ja, det var bra pris, eller? Det är ju märkeströja. Eller hur mycket brukar de här kosta? Jag vet inte det, faktiskt. Ja, ja. Nej, men... Det var de grejerna, eller ja, det var hela sändningen, för nu är sakerna slut. Som sagt, i framtiden så kommer det fortsätta bli en hel del hals. Jag måste gömma om alla saker. Det senaste videoklippet jag la upp har gått så där enligt mig. Det har inte... Det blev lika många visningar som på H&M-videon. Jag vet inte varför. Jag hoppas att det här går lite bättre. Nej, men det gör ingenting. Som sagt, får kommentera om ni gillar någonting från videon. Så har ni chans att jag skickar det till er. Gratis. Ja... Jag hoppas verkligen någon gör det. Som sagt, bara gilla och kommentera. Och prenumerera gärna på kanalen. För att jag ska fortsätta lägga upp. Eller det kommer jag nog göra ändå. Men mer regelbundet. Det är större chans att jag kommer försöka lägga tid på. Om jag märker att det blir händer lite mer på den här kanalen. Ja, det var allt för mig. Bye-bye.